Mattias Tesfaye är migrationsminister i Danmark. Jag intervjuade honom tidigare idag och då förklarade han varför den danska regeringen anser att det nya asylsystemet behövs. Vi menar att det nuvarande asylsystemet är brutet samman, både moralsk och politisk. Mer än halvdelen av de människor som kommer till Europa och söker asyl, de får avslag på asyl. Och bagefter har vi stora problem med att utsända folk till deras upprinnelsesland. Och vi brukar enorma mängder av resurser, ekonomi på advokater och tolke och allt möjligt annat på människor som slet inte har brug för asyl. Så det är inte humanistiskt. Och samtidigt menar vi att invandringen till Danmark har varit allt för stor i för många år. Vår integration kan inte följa med. Så vi har behov för att få kontroll med tillströmningen till Danmark. Särskilt från länderna omkring Mellanöstern. Om inte Danmark vill ta emot asylsökande, varför ska fattiga länder i närheten av konflikter göra det då? Vi vill gärna ta emot flyktingar. Vi syns bara att de människor som kommer till Danmark, de ska på förhand ha haft vurderat om de har behov för beskyttelse. De ska vara utvalda, för exempel genom FN:s kvoteflyktingeprogram. Och de ska vara utvalda efter några humanitära principer. Det kan vara folk som har brug för extraordinär beskyttelse. Det kan också vara sexuella mindretal, religiösa mindretal, som har brug för beskyttelse, även om de lever i en FN-flyktingelejr. Det kan vara enliga kvinnor med barn. Det är humanitära principer. I dag är det ju primärt unga män som sitter i bådarna på väg över Medelhavet. Halvdelen av dem har slet inte något beskyttelsesbehov. Det är dem vi brukar våra pengar på. Det kan vi da ikke være bekendt. Det er vi nødt til at få lavet om, og nogen er nødt til at gå forrest. Og nu er det den danske regering, men jeg er ret overbevist om, at det europæiske asylsystem er nødt til at blive lavet om, for vores samfund kan ikke holde til den her tilstrømning, og vi kan ikke humanitært holde til, at vi bruger så mange ressourcer på folk, der ikke har brug for beskyttelse, mens folk sidder tæt på konflikterne og er i umiddelbar nød, fordi de mangler de absolutte livsfornødenheder. Det kan vi simpelthen ikke være bekendt. Og vi bliver nødt til at se os selv i spejlet, også os skandinavere, og overveje med os selv, om vi gør det rigtigt i dag. Og vi mener, nej, vi gør det ikke rigtigt. Der skal noget nyt til. Og vores forslag, synes vi selv, er den rigtige vej. Vi er selvfølgelig fuldstændig åbne over for at diskutere det med alle, men hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg ikke, jeg har hørt ret mange andre i den europæiske debat præsentere noget, som er humanistisk holdbart, og hvor vi også passer på vores egen velfærdssamfund. For vi kan ikke holde til den indvandring fra Mellemøsten, der har været de seneste par årtier.